Puberteten, det är ju en ren kroppslig händelse. Varför ska psykologer eller beteendevetare bry sig om den? Och då visar det sig att det är två stora händelser som sker under tonårsperioden. Den ena handlar om att vi ser en markant ökning i antalet unga personer som blir deprimerade. Den andra stora ökningen av problem som vi ser, det är att ungdomar blir allt mer kriminella. Hur ska vi förstå och förklara att ungdomar som går tidigt in i puberteten, alltså tidigare än sina jämnåriga samkönade kamrater, hur ska vi förstå att de har olika former av problem? Den senaste studien som en kollega till mig och jag har gjort om just pubertetstajmingens betydelse för pojkars och flickors utveckling. Och där kunde vi hitta att för både pojkar och flickor så var en tidig pubertetsutveckling tidigt under ungdomsåren vid 13 års ålder sammankopplat med att ha mer problematiska kamratrelationer. Men allt eftersom puberteten gick så minskade betydelsen av just pubertetstajmingen. När man pratar om effekten av pubertetstajming, då är det viktigt att veta att vi pratar om den hela gruppen. Vi pratar inte om enskilda individer.